Alla har de fått det de vill säga, sagt. Och snart är det din tur. Med det sagt så tror jag det finns hopp att jag ändå kan få åka ut i rymden. Det finns många tips för att få folk att lyssna på dig. Att vara en bra retoriker. Och för att bli bra på detta måste man ha en bra strategi. Till att börja med måste du ha ett ämne som du vill berätta om. Att veta vad man vill ha sagt är det viktigaste. Att få den uppmärksamhet man vill ha. Att höras. När du bestämt dig för ditt ämne ska du börja samla in fakta om detta. Läs böcker. Artiklar. Eller hitta någon du kan intervjua. Tänk efter. Vem vet det du behöver veta? Tjena, det är mig. Tjena där. Kunde se dig. Tack, tack. Vad ska du prata om? Ja, det finns ju massor grejer. Till exempel stjärnorna, de går ju inte att räkna. Svart hål. Och det är väl där alla saker typ försvinner och... Det är smart. När du samlat in materialet kan du sortera det i ordning. Strukturera och organisera det med enkla punkter. En början och ett slut. Varför inte använda dig av en cirkelkomposition där du avslutar det du vill ha sagt på samma sätt som du började? På det viset minns de som lyssnar det du vill ha sagt. Nu är det dags för dig att lära dig texten. Du behöver inte lära dig den utan till. Men ju mer du kan den, desto mer kan du känna dig fri och visa känslor. Använda kroppen, blicken och ansiktsuttryck. Håll ditt tal några gånger inför en låtsaspublik. Föräldrar, syskon, vänner eller varför inte en spegel. Med det sagt, tror jag det finns hopp. För att jag ändå kan åka upp. Inte många är födda till talare, men alla kan bli en. För som Stephen Hawking sa, så länge det finns ett liv finns det hopp.